inom strategisk HR, vad är det viktigaste att tänka på i en transformation? Jag skulle säga att det handlar om att verkligen vara med i kärnan av transformationen och det arbetet och inte sitta ute i sidlinjen. Både för att förstå transformationen och vad den ska uppnå, men också att påverka den och riktningen och få in medarbetarperspektivet. För fascinerande ofta fortfarande så glöms medarbetarperspektivet ofta bort lite grann när affären driver transformation. Sen när man ska lyfta en strategisk men väldigt praktisk fråga som är av betydelse så är det kommunikation. Jag skulle säga överinvestera i kommunikation. Vilka tror du kommer bli vinnarna när vi kommer ur den här transformativa tiden? Ja, men för det första så tror jag att de flesta organisationer och företag kommer att vara i konstant transformation framöver på olika sätt. Och det tror jag vi lär oss nu om inte annat under corona. Sen tror jag ändå vinnarna blir de som genuint tror på att vara och också är det vi kallar för medarbetarbesatta. Alltså de som är nördigt intresserade av att se till att medarbetare och ledare har rätt förutsättningar för att kunna vara kreativa, produktiva och att må bra. Det tror jag det kommer handla om de kommande 10 åren för företag som vill överleva och vara framgångsrika.